Rankar bröd, limpa. Och det här är min absoluta favorit. Det är sött och mjukt. Det finns inget godare. Knäckebröd, fine, det är inte äckligt. Men att föredra knäckebröd framför mjukt bröd, ja, då måste man vara galen. Lingongrova, en svensk klassiker, omöjlig att motstå. Danskt rågbröd. Och fy fan alltså. Helt ärligt, vad tänker danskarna med? Det smakar kartong och det är alltid stenhårt. Trodde liksom inte att det gick att misslyckas baka ett gott bröd. Baguette. Jävligt nice faktiskt. Dock så är det lite svårt att skära skivor så att proportionerna blir bra. Rostbröd. Och ja, det här är fan ingen favorit för mig alltså. Det funkade liksom när man gick i grundskolan, men det var enbart för att det är otroligt smaklöst. Polarbröd. Definitivt en stor favorit. Speciellt deras tunnbröd. Kan lätt snaska i med det till frukost, lunch och middag.